Han hade nog frågat mig om jag ville vara med på ett projekt. Och då var jag tveksam faktiskt. Sen så började jag se lite bilder därifrån och massa personer som jag kände var med i den här produktionen. Och alla bara, ah, det är så coolt, det är så häftigt. För det här var ju då Legend of Dark Rider och kortfilmen som han gjorde. Och sen, den blev ju jäkligt bra, va? Som jag uppfattade så var det ju att den låg ute och några personer i USA fick se det här klippet liksom. Och han var just då i behov av att få tag i en regissör. En stor skillnad som jag märkte direkt, det är ju att folk får sparken där. För att gör du inte ditt jobb, då får du sparken. Ska man skicka någon ner dit, då vill jag ju skicka någon som jag vet kommer utföra jobbet och som kommer vara 100% dedikerad till det han gör. Ja, det här är min första videodagbok till Perfect Weapon. Det är 16 september 2000. Man behöver vara galen om man ska vara i en viss bransch. Snack film? Ja. Perfect weapon, bitches. Welcome to our first set. We're at the beach. Jag sitter och gör Hollywoodfilm med sig gamm. The western sky, you can talk to your dream. I'm going to get me. Det kommer fan bli jävligt bra. Det känns jävligt film och... Men om det låter för good to be true, så är det oftast då.